Lars Vilks says he wanted to take a stand for artistic freedom. Now, because of that, police are telling him to lie low, check his car for booby traps and bombs. Why? Al-Qaeda says Vilks is a marked man. They want him executed for sketching this, a cartoon depicting the Prophet Muhammad as a dog. Those chilling words written by this wife and mother, Hamatullah, who follows the most conservative tenets of Islam and lives just an hour and a half away from Vilks. You said you would slaughter him like a lamb. Do you mean that? Yes. Yes. Call me a terrorist. Call me a terrorist, call me an Islamist, but I have the right to defend my prophet. Vilks knows such defiance could get him killed. Still, he claims his art is worth dying for. Qaeda offers Muslims $150,000 to murder Vilks. Föreläggande enligt 39 paragrafen naturvårdslagen. I skrivelse till Länsstyrelsen har Kullabygdens naturvårdsförening bland annat anfört följande. Sedan ett par år tillbaka bedriver Lars Vilks Baldrup 260-43 Arild en egendomlig byggnadsverksamhet inom Kullabergs östra naturreservat. Material till byggnaderna utgörs huvudsakligen av ilandflutet virke och annan bråte. Enligt Kullabygdens naturvårdsförenings bestämda uppfattning bör Länsstyrelsen uppdra åt Skogsvårdsstyrelsen att se till att verksamheten omedelbart avbryts och att platsen snarast återställs i ursprungligt skick. Well, man kan säga whose laws? There are many Lars Vilks, Vilkses nowadays. I know that to me. Some people think I'm a funny guy, otherwise I'm a crazy guy, otherwise I'm a new neurotic person. But I myself, I don't really know which one to choose. I suppose this with persons just like artworks. They are created in the mind of the spectator. And it's the same with me. Konditionen. Kolla, det är det som behövs för att få fart på henne. Excuse me, my ladies. Do you have a visa and permission for LADONIA? Well. Well, I have to say that you're in serious trouble. This is a state affair, you know. And you might be representing our enemies, or being working as spies or something. It is absolutely necessary to have a newly received visa for and permission to go into LADONIA. This is the border. Between LADONIA and Swede. Nu går jag över gräns. Crossing the border. Sedan ett par år tillbaka bedriver en person vid namn Lars Vilks, Baldrup 260-43 Arild, en minst sagt egendomlig byggnadsverksamhet inom Kullabergs östra naturreservat.
Platsen för verksamheten är stranden alldeles under bergsbranten NO-sadeln, ungefär vid Håle Stenar. Omfattningen av Vilks verksamhet framgår i någon mån av bifogade fotografier. Nimis är helt främmande inslag i området och strider mot reservatets syfte. Genom sin storlek, utformning och sitt läge är Nimis dessutom störande i landskapsbilden. Borde enligt föreningens mening Nimis-området beläggas med ett temporärt beträdnadsförbud under kommande vegetationsperiod. Höganäs 1982, 12-16. Min farfar, han var lokförare, ja, i Lettland. Då. Det medförde väl att han också åkte över gränsen till Estland. Då. Det var där han träffade då min farmor som var estniska och kom att bosätta sig i Estland. Och så föddes min far. Då. Det var bara, alltså det var bara far som min far som hamnade i Sverige. Jag träffade min pappa första gången när jag var 18. It's not so easy to get into Ladonia. We have our security border here. And here is a map with the main roads, with the capital Nimis here. We have different currency values. This is 500 billion ertug. One ertug is about 1 euro. And we also have the zero ertug. This is a very philosophical payment you make. We have also some sort of public transport, like the tram system. We have just one line. We go from Nimis to Agris. The bullfights is not exactly the same as in Spain. We have this hippopotamus instead of the bull. And then every 2nd of May, which are National Day, we have the popular elephant parade. And then we have, of course, the special beer. The LADONIA beer is different in the sense that it's green color. It is probably like this that people looking at Mona Lisa have been so fascinated by a smile. We were never so impressed by the smile, so we actually looked in the back and said, what is this? And we could very easily identify this silhouette here of Nimis. We have also brought up a Nimis on the moon because the wood, it doesn't change up there. Ladonians pyramidprojekt. Att man ska flytta de egyptiska pyramiderna och ställa dem upp och ner i Ladonien. Och vi har alltså fått första stenen. En ladon har varit och stulit toppen på en av pyramiderna. Så vi har fått den första delen hit. The passport are used in many countries. It's just like a Latvian passport, but this is from Ladonia. You use them in the same way, but we make it more simple, so it's easier to. You just open it. There's nothing to, you know, go and look through. You just have one. It's enough. See, the Ladonia pass. And these are stamps in a way like this. We stamp them like this, and it will also be confirmed by the administration here. So to see. Beklagligtvis tycks föreläggandet inte ha haft någon verkan, eftersom Vilks fortsätter med sin verksamhet. Utvecklingen framgår av bifogade fotografier.
Representanter för föreningens styrelse har i dagarna besökt platsen och funnit att Vilks verksamhet tycks fortsätta. Länsstyrelsen lämnar ansökningen om att bibehålla Nimes utan bifall. Med stöd av 39 paragrafen naturvårdslagen förelägger länsstyrelsen er att vid vite av 10 000 kronor senast den 1 februari 1983 ha avlägsnat Nimes och avställat området. Enemies, that is necessary in art. They will supply you with energy. You have to take good care of your enemy. They shouldn't be too many, but neither too few. You must remember that hate is always stronger than love. We always believe in love, and we probably understand or maybe even know that it is an illusion. I think they invented love in the mid-1800s or something like that. So if you want to play the game of love, you must see all the famous love films. And you have to learn all these sentences by heart. So I can say, you know, I love you, you love me. You are my dream. In heaven I walk with you. We cross the ocean. Yes. So it's that game you play. And I think if you train, I mean, to be a good actor, you will also be a better lover. And you have more feelings. And you will feel it being more honest. The more professional you get, the more honest you'll be. So it's not an illusion in that sense. It's an illusion that actually gives you the feeling of everything being very real. But playing the game is one thing, creating a long-lasting love is another one. It's a long-lasting love is a project. You will not do it in 1 month, not even in 1 year. It costs you several years and it hurts.
Verksamheten tycks pågår ännu. Sedan våren 1981 har bland annat ett nytt torn och en gångbro tillkommit jämte en kallmur av strandstenar. Ni påbörjade i juli 1980 konstverket Nimis. Konstverket är inte någon byggnad. En byggnad är en konstruktion som tjänar något ändamål såsom bostad, lagerlokal, eftersom Nimis enligt ursprungliga uppgifter har sammansatts av drivved från stranden. Föreslås att detsamma bortforslas med hjälp av boxerbåt. Skulle ej heller denna väg visa sig vara framkomlig, föreslår vi att försök görs att avlägsna Nimis med hjälp av helikopter. Kan man ha en så stor uppgift som möjligt? Ja, jag tror att det är så man kan andas länge i en sån här. Det här är ju Ladonien som ni kanske vet, va? Vi är ju i krig med Sverige. Så att vi kommer ju vara lite otrevliga då i början. För vi tänkte nämligen så att man tar nämligen utsläppet med sig till Sverige. Då släpper man ut det där, va? Det här, alltså det stora nya är väl ändå det här med rondellhunden och hela den här förföljelsen och... Om du bara orkar säga lite kort om det. Men det är så att om man ritar en teckning där man låter profeten Mohammed bli en rondellhund, så det är inte alla som tycker det är så skojigt. Det finns någon som inte står skämt. Och jag har ju då alltså $150,000 kan ni få mig i skär halsen av mig. Ja, men frågan är hur ni får ut pengarna. Alltså. Och också hur ni ska skatta för dem. Alltså. Det var en alldeles för liten utställning. Det tema som man då skulle arbeta med, det var hund. Alltså allt skulle handla om hundar. Och de ville ju gärna att jag skulle göra något lite mer provokativt. För det var så mycket snälla saker. Det var så gosigt med hundar. Så alla hade gjort sådana här skojiga hundar. Det kom veterinärer dit som skulle berätta om hur de ska sköta sina hundar. Hur man ska tvätta deras tassar och sånt där. De ville ju också ha lite annat. Så jag gjorde det då på profeten. För det blev muslimerna. Det här var i Örebro. Alltså de ordnade ju demonstrationer. Så ringde de till Iran och det började liksom rulla runt i världen. Och sen hade man demonstrationer i Pakistan och man brände upp svenska flaggan. Jag hade banderoller för död och glas. Sen började jag få mordhot. Alltså jag fick en massa det här för att jag alltid gick mordhot. Hej då! Hej då! Hej då! Hej då! Alltså 150 får man göra. Men som sagt, ja. Det verkar ju inte som du har följt med i den allmänna prisstegen. The killing is too cheap today because everything is a food is expensive. But suddenly it's rather cheap to kill people. Because they have not followed that up. So I was a little disappointed. Yeah, I mean, there is two main rules about life, and that is one is to find normality. The other one is to be abnormal. And the latter is to be a very creative person and change everything and think in a new way. The other one is to be secure, give you a safe life. But if you're curious, you choose the other one. I mean, these two possibilities you have.
You have to stand up for something. I mean, that, I suppose that's what life is about, the choosing between standard and non-standard. Representanter för föreningens styrelse har i dagarna besökt platsen och funnit att Vilks verksamhet tycks fortsätta. Av utredningen i ärendet framgår att ni genom reservatet och inom strandskyddsområde av bland annat drivved uppfört en cirka 45 meter lång och cirka 11 meter hög konstruktion som ni kallar Nimis. Nimis är delvis takförsedd och har 5 torn. Den innehåller bland annat cirka 22 rum. Med hänsyn till utformning med tak, torn och rum anser länsstyrelsen att Nimis är en byggnad. Genom den publicitet ärendet kring Nimis fått har åtskilliga personer besökt platsen. Risken för att besökare ska komma till skada vid besöket på och i byggnaden är uppenbar. Flera incidenter har inrapporterats till länsstyrelsen. Too many people like it. It would be not controversial anymore, because when it's controversial, you have opinions for or against, and that gives life to the whole project. When it's just well liked, there will be nothing. It's kind of the project over. Yeah, but we are not really there. This is still legal, and even if people here like it, I mean, you have to also think about all those people who do not go here and they do not like it. So it can't be finished. It will take a long time before they will legalize. Sooner or later it must be made legal. Because this is very annoying for Swedish authorities, that there is something illegal existing. Because when they will legalize it, then there will be protests. But the more time goes, probably less protests will come, because people will get too used to it. And many of the enemies will die before make it legal. So there will be not so many left. So you come a new generation, they're not so disliking as the old ones. Well, when you make artworks, you shouldn't have reasons. It is the best not to have a reason. You should have a very diffuse idea about what you're going to do. And then you have to construct the idea. This was an impossible project, but I was making this impossible idea of starting to work here on the shore, and here was never any people. So I was just on my own here. And I was a very bad carpenter. I had never made a construction, so I had to learn everything. So it was very amateurish, everything I did. And then things started to happen here. And then people asked me, what is your idea with this work? And so I had to answer something. So I used to give different answers. So. And I was very lucky, because I had the authorities. They made it formal, they sent papers. And I was very flattered, you know, the police were so interested in my work, and courts were interested, and county council, and people, and vandalism also, they were also fascinated by it. So that's a perfect thing for an artist, to have so many interested spectators. Normally no one is interested in the artwork. And I understood then that the best thing is the negative interest. It's so strong. Oh. Oh, sorry. And here is the declaration of the war against the Swedes a couple of years ago. We have also hidden our warships, because we protect them from the enemies by making them look like a golf course. But we found them already in the war against the United States. We found out that it's very expensive to have war. But the worst thing for the American, but good for Ladonians, that is that they eat themselves to death. So with our campaigns, eat more fat burgers. When you take one for the road, why do you not take two? That's the cheap wars, and that can be transferred to other countries. I don't think we should do that with Latvia. A real Latvian always drive and drink. What is a driver
without a couple of whiskey inside. You drive on the bright side, and yeah. And if you survive, why not celebrate that with a fat burger? You know? So, I mean, after 10 years, just half of the population is left. And then you fall in the arm of Ladonia and say, we'll help you. But our plan is to conquer more of the world, because we would like to have a real empire. Even people who would, actually, should know better, they believe that Ladonia is a joke. They don't see that we are deadly serious. Nimis kommer att bli klart den 31 juli 2030 klockan 14.03. To be lonely is to be for yourself, and as I like my own company, I just love it. I think the best company I can have is to be with myself, because I am so nice company. When I ask questions, I get good answers. When I start a good thought, I will be helped with a good thought. No one disturbing you. Yeah, it's almost perfect. You should not be scared of spending an evening with yourself in your own company. Sometimes I make the dinner and then I invite myself. Do you want to have a dinner with me? Please sit down. And so I dine with myself. 1992-08-14. Efter avslutad byggnation av Nimis har ytterligare två uppföranden tillkommit. Votans torn, som är en del av Nimis, en kompletterande del av verket, samt Arks, som är ett fristående uppförande och egentligen inte hör samman med Nimis. Vilks har inte ansökt om tillstånd för byggnationerna därför att han inte vet vad han ska söka tillstånd för. Uppförandet av Votans torn skedde år 1988. År 1991 påbörjades byggnationen av Arks, som fortfarande inte är färdigbyggd. Eftersom många konstnärer vill man ju förändra världen. Då ställer man ut det i konstgallerier. Så kommer konstnären dit och tittar på det. Och naturligtvis så händer ju ingenting. Därför att konstvärlden går för att titta på konsten. Och jag tycker det är väldigt bra att om vi ska förändra världen. Men det är inte de som ska göra det. Utan det är alltid någon annan.